Hej. Hur mår du? Jo, tack, det är bra. Fint att vara hemma hos dig. Ah, där är den där lampan som du snackade om på vår femte dejt. Ja, ah, du hade rätt, jag gillar den. Ja, ah, gärna. Va? Okej. Nej, han skojar va? Här kommer jag! Var det så du menar? Känns det bra? Ja, det känns bra. Lite konstigt kanske. Men det är okej. Hade du den där filmen som vi skulle titta på? Mm? Ja, jag är jättetaggad på att se den. Vad gör du? Ja, men lite hårt kanske. Ja, nej men du kan väl kan det släppa lite. Det är lite hårt faktiskt då. Nej men sluta nu. Men hallå. Nej men vad gör? Nej men skärp dig. Nej, sluta, snälla sluta. Nej men vad gör du? Hallå? Vad gör du? Nej!